Tjena, idag är jag hemma och är sjuk, så det är därför jag ser lite död ut. Jag har ju inte gjort någon video personligt så här. Jag har bara gjort när jag visar lite bilder och berättar lite om mig själv så där. Men ja. Så idag tänkte jag bara kanske, för idag har jag ju tid, så jag kanske vloggar om det är någonting som händer. Så ja. Så nu ska jag gå och hämta posten som jag tror har kommit, jag är inte säker. Det snöar som fan och det är mycket snö redan. Så ja. Jag har en jacka från... Vad heter det? Intersport. Som är skön och snygg. Så. Sen har jag Fabian pyjamasbyxor på mig från typ Selbes. Sen... Uggs. Så jag vänder mig om. Här är vi på posten. Får vi se om den har kommit. Jävla massa bilar. Fy fan. Jag tror att det här är pengar till mig. För jag skulle få min mormor och hon skickar F. Eller ja, hon skickar inte. Hon skickar pengar, skulle skicka i måndag, så det är onsdag då, så att det kanske är det. Vi får la kolla. Som ni såg så sminkade jag mig nyss och det var ganska naturlig sminkning, för ja, jag behöver inte sminka mig idag, men eftersom jag gör en video så tänkte jag att då kanske jag ska fräscha upp mig lite. Jag ska bara säga att tack till folk som har skrivit mig på Instagram. Det är faktiskt efter första videon så är det folk som har skrivit och så. Så då tänkte jag bara säga tack för att, ja, det var väldigt snälla grejer. Inget taskigt sådär, utan bara lite stöttning och sådär. Så det ska ni ha ett stort tack för. Ja, nu sitter jag i min säng som ni ser. Tror jag. Jag ska nog byta klädet lite mysigare. Okej, nu har jag pyjamas på mig, men jag känner att det är lite oskönt att gå. Vad ska man säga? Det känns lite weird att gå runt i pyjamas. Så ja. Ja, det jag på mig är en tröja från Kubus. Men jag kan säga att jag har byxorna också, men de är tvättade. Sen har jag den här tröjan från Sara. Ja. Sen har jag byxor från... Jag kommer inte ihåg var det var ifrån, men...
Ja, det är såna här. Buffkatt eller vad det heter. Ja, jag har ju inte lagt upp en video sen 23 september. Jag kollade nyss. 2017 och nu är det 2018. Den 31 januari. Så det var ett tag sedan. Så. Och jag kände ju för att göra den idag eftersom att jag är hemma. Så att jag har ju tid. Och så. Ja. Klockan är... Ska se. 2:30. Jag ligger här och vilar. Ja. Jag har ju inte så mycket att säga för att jag inte tänkt att jag skulle göra en video idag, men det var så för att jo, jag kände för det. Och jag tycker inte att man bara lägger upp en video och sådär. Så att, ja. Så det var det som ni får gärna kommentera vad ni vill ha för videos, för att jag vill tänka att jag kan ju fortsätta med det här om det är så att folk vill det. Även om jag känner för det så kan jag lägga upp någon video då, men jag känner att jag gör inte om det så att det är ingen som vill se. Men i så fall kan ni kommentera vad om ni tycker att ni vloggar eller... Ja, jag är ju dansare. Dansare, jag får inte träna nu, men... Ja, så jag kanske kan lägga upp någon video när jag stretchar rutiner eller typ tycks jag kan göra och sånt där. Eller om ni vill bara ha någon... Kanske faktavideo om mig. Typ 20 saker ni inte visste om mig eller något sånt där. Så kommentera och gilla gärna den här videon så jag vet att det är någon som vill se. Ja, hejdå.